klar. Klarre, ping, pong, pung. Farre, klarre, ping, pong, pung.
Nu jag undrar var du är. Fjärran lockan du min syn. Liten diamantig skyn. Lilla lilla stjärnan där. Nu jag undrar var du är.
Tre små apor hoppade i sängen. En ramlade ner och ringde ambulansen. 112. 112. Två små apor hoppade i sängen. En ramlade ner och ringde 112. 112. En liten apa hoppade i sängen. Den ramlade ner och slog sitt lilla huvud och rang till 112. Gillar du att hoppa? Svara ärligt ja eller nej. Ja, nej. Ja. Alla går till skolan. Alla går till skolan. Även Tummetott. Bis. Så nu snälla. Rara. Bäbis. Så. En dag vart en bug av en larv som kom och upp till en skola från en nu. Kom tillbaks. Alla ärla. Vi är de som fixar mest. Vi är här på skolan idag och det är jättebra.